utanför och hamnat på Hardeberg Loppis och alla jävla ställen. Det ligger mellan Lund och Södra Sandby. Det påminner om en blandning med Önneköp och Huar. Du kan visa lite hur det ser ut här. Här står folk och drar i kläder. Då folk och drar i kläder. Massa kläder. Massa kläder jag har. Vi ser om det finns något här. Tänkte gå runda och kolla vad finns för sig. Vi kan titta på först vad det finns något. Här mer kläder. Massa kläder jag har. Dukar och påslåken och sånt. Vad är mer för något? Julgrejer. Ja, det är snart jul. Gamla jävla julgrejer. De coola sådana gamla Philips-lampor. Tomtar och sånt jag har. Här är gammal elektronik. Det är trevligt ju. Ska vi se vad mer för något här? Vad mer gamla grejer här? Titta, här är VHS-spelare. Vad trevligt då. Vad gamla VHS-spelare jag har ju. Det är väl det som är roligast, det är gamla elektronik. CD-spelare, gamla 50-talsradio eller vad det är. Rullbandspelare är hårt ju. Vad är mer för tuffa saker här? VHS-spelare, gammal DVD är här. Gamla skrivare. Vad sa du? Ja, så har man en PS-sätt där, ja. Gamla fula mobiltelefoner de har. Jag såg det. Jag hade hoppats att det var något annat. Man får börja någonstans. Ja, men exakt. Vad är mer för något? Gammal keyboard jag har. Gammal luftfläktar, symaskiner. Fotbord. Gamla högtalare. Nu fortsätter vi ändå. Är det mer för skit här? Det är kanske elrom. Nej, Filip sa det. Rökning förbjuder mig bara det. Vi ser mer för skit de har. Coola grejer. Gamla hudtorgskonst har vi här. Mer hudtorgskonst. Jävlar vad grejer här. Nej, det var inte så stort som jag trodde. Gamla mattor. Nej, Skåne ju. Innan jag född 1967 ju. Vi ser mer för skit här. Barnstolar. Gamla barnvagnar, symaskiner som ser ut som från 1800 frusiga, eller kanske inte. Gamla cyklar. Vad är här för några coola grejer? Vad är det mer för något? Massa böcker och skit jag har. Gamla LP-skivor, det ska jag kolla igenom, det är coolt. Sagan och ringen till min brorsa. Åh, titta, det är kärringaromaner. Vad är mer för något här? Gamla filmer. Här har ni jättemycket möbler. Jättemycket möbler har ni här, ja. Det här är leksaker, det är det roligaste ju. Leksaker är roligast. Vi ser några roliga leksaker här, det är kul att kolla på. En kattlåda också, ja. Gamla skor. Åh, trevligt brädspel. Brädspel. Hockeyspel, trevligt. Gamla glasögon. Ljusögon. Vad mer får du ta skit här? Porslin, husgeråd. Husgeråd. Massa porslin. Det är väl sånt som folk rensar ut. Fattas det mitt alltihopa. Vad mer för skit här? Vad mer grejer? Brödlådor. Åh, trevligt. Ja, men där har ni lite alltså. Japp. Då ska vi gå och titta på grejerna nu.